Alltså jag tror jag börjar bli sjuk igen. Det vill jag verkligen inte bli nu. Jag pratar för mycket, jag tror det är seriöst det. Alltså jag pallar inte. Vad tror ni om mig egentligen? Hej allihopa, hoppas allt är superduper bra med er. För det här är med mig i alla fall just idag. Det är jättefint väder ute. Och jag förstår inte varför jag sitter inne. Jag kanske egentligen borde spela in en Q&A utomhus. Skulle ni vilja det? Kommentera nedanför. Men i alla fall, jag fick värsta feelingen och bara öppna min Snapchat och köra en Q&A lite spontant. Så nu när jag sitter och pratar så får jag jättemycket olika Snapchats här nu då, som jag tänker svara på era frågor. För jag känner att jag har lagt upp väldigt mycket olika saker och ni har säkert jättemånga frågor som ni vill att jag ska svara på. Så jag tycker att vi kör igång med den här videon. Okej, alltså jag ska försöka hinna med så många jag kan, men det är som sagt en del jäkla frågor. Så vi kör igång med första bästa här video. Här. Hej, hoppas det är jättebra. Jag undrar, om det inte du skulle vara på YouTube, vad skulle du vilja jobba med då? Det bästa, Tack! Om jag inte skulle hålla på med YouTube, har ni om ni inte har sett min storytime då jag berättar om mina föräldrars mardrömsresa, så vill ju jag åka utomlands och plugga och även jobba lite. Men jag skulle, om jag inte höll på med YouTube, nej, men jag skulle väl jobba antar jag. Eller alltså blogga, om ni tänker i den kretsen, så tror jag väl att jag skulle fokusera lite mer på Instagram, för att jag tycker det är jättekul att fota och jag överanvänder Instagram och Snapchat. Jag kanske ska bli Snapchat reporter, kan man bli det? Det skulle jag faktiskt vilja bli. Next question. Hej Kattis, jag älskar dig så himla mycket. Och jag undrar om du kan ha fanträff i Älmhus någon gång. För det är jättekul att träffa dig. Puss på dig, ha då, det bäst. Gullungar, jag blir så glad. I Älmhultsson. Jag vet, alltså jag är jättedålig på geografi, men jag har funderat på det här med att ha fanträffar. Och det vill jag verkligen göra. Och lägg till mig på Snapchat, för att där uppdaterar jag lite så här vart jag är. Till exempel, nu om någon dag, eller någon vecka, eller I don't know, jag måste åka till Täby centrum och handla lite, det ligger i Stockholm. Så då brukar jag lägga upp när jag är i bilen, typ så här, nu ska jag åka till det här stället. Ifall någon vill träffa mig och är i närheten så kan man ju gå dit och typ träffa mig. I don't know, men ja, alltså det skulle vara jättekul. Jag vill ju ha fanträffar så ofta det går, eller när det går. Jag vill verkligen göra det. Det skulle vara jättekul. Och jag har funderat mycket på det här med att ha en fanträff i Uppsala. Men alltså det blir typ aldrig av. Det tycker jag är jättejobbigt. Ni får skriva på mig, skriva till mig och tjata på mig att jag ska ha en fanträff. Då kanske jag kan ha det. Here we go. Hej Kattis. Jag har nu en fråga. Och det är ifall du har några tips på hur man jobbar med ångest. Ångest. För att jag har själv en depression. Mm. Och jag undrar ifall du har tips för att liksom dämpa ångesten typ. No. Jag vill bara säga att du är min största förebild och jag älskar dig. Love you. No! Gullunge! Okej, alltså åh gumman. Jag har ju själv lidit av en depression. Jag gjorde det i vintras och jag har gjort det tidigare sen och så. Och jag lider av panikångest och så vidare. Nu har det blivit bättre nu när det är fint väder ute. Men alltså tips på... Alltså det jag skulle vilja säga, det är att sök hjälp. Är du tillräckligt gammal kan du gå till en ungdomsmottagning och försöka få kontakt med en psykolog, alltså bara en vårdcentral, en psykolog, en kurator. Annars så meditera. Det låter jättekonstigt, men det finns appar. Jag kan kolla en app som jag använder just nu som heter Aura. Aura, alltså då är det en gång per dag så har du en... Nu satte jag på mitt ljud, det kanske inte var så bra. En gång per dag så har du 3 minuter. Så sätter du i hörlurar. Och sen så är det en röst som säger då att det liksom så här, andas in, andas ut. Och sen så säger den saker såhär, då klickar man i att man känner sig stressad eller någonting sånt där. För det finns olika känslobubblor kan man väl säga. Och är det så att du känner dig stressad så säger den så här, det finns en anledning till varför du känner så här. Det är okej. Fokusera på din andning. Och det är jätteskönt. Och det har jag börjat göra. Och jag gjorde det förut mycket hemma. Men numera har jag börjat gå ut och göra det i skogen. Och naturen hjälper väldigt mycket tycker jag. Är du stressad och känner liksom att det är så mycket runt om dig. Eller att du bor i en storstad. Försök ta dig kanske till en park. Eller var du känner dig trygg. Eller där det är tyst kanske. Och du fokuserar på dina tankar. Och försök sortera. Skriv kanske att göra listor. Det hjälpte mig otroligt mycket. Så det är väl det jag skulle kunna tipsa om. Jag känner att jag svarar väldigt djupt på alla frågor jag får. Eller de tre jag har svarat på nu då. Men next one. Hej Kattis, jag undrar ifall du någon gång kommer ha någon fanträff någon gång. Ja, PS, du är världens bästa förebild. Puss. Gullunge, jag vill bara ta med dig där i alla fall. Men ja, jag ska ha fanträff, det har vi redan diskuterat. Det är jättemånga som vill träffa mig, jag tycker det är jättekul. Hej Kattis, jag undrar om du kan göra en typ skolvideo där du pratar lite om skolan och sådär typ.
och sen vad du fick för betyg i vissa eller alla ämnen. Det är jättekul att veta och se på. Älskar dig. Jo. Gullungar. Jag ska se här. Har du någon temahelg på G? Jajamän, temahelger är på G också. Vilket är ditt favorit Snapchat-filter? Och herregud, hon skrev ju mer frågor. Gud vad kul, vad var första frågan? Ifall det kommer skolvideos? Självklart, skolvideos kommer. Jag har ju precis passerat, eller snart passerat det här. Och jag ska ge er alla tips jag har för att klara det. Och mina betyg, alltså det ska vi inte diskutera egentligen. För att de är, alltså jättedåliga. Så, men alltså jag är jättebra på att snacka. Det kan man säga, jag är jättebra på att prata. Och det är så här, alla muntliga övningar, jag har ju även dyslexi. Alla muntliga övningar får jag A på. Alltså jag får högsta betyg på alla muntliga. Så fort det kommer någonting som är skriftligt så sjunker mitt betyg drastiskt. Men ja, skolvideos är på G och det ska vi köra tycker jag. Nu då. Hej Kattis! Hej! Vi undrar om du någon gång har varit otrogen. Love you. Hej Kattis! Gud, de är jättesöta! Om jag någon gång har varit otrogen, nej. Jag tänker att de tänker i förhållanden. Och nej. Alltså otrohet är bland det äckligaste, vidrigaste som finns. Och jag anser så här, om du är i ett förhållande och din partner är otrogen mot dig eller kysser någon annan eller någonting sånt där, då är det bara att kasta på en gång. Att den skriver med andra, alltså på ett sånt sätt, nej, jag har aldrig varit det. Jag vet om människor som har varit det mot mig. Och man blir ju självklart sårad av det. Och jag brukar säga att man ska behandla andra människor som man själv vill bli behandlad. Och det här är ett praktiskt exempel och det är inte snällt. Det är riktigt, förlåt, fittigt att göra det. Usch, otrohet, usch, blä. Okej, okay, here we go. Hej Kattis, min fråga till dig är vilken är din favoritchoklad? Du är bäst. Favoritchoklad? Favoritchoklad, jag skulle säga Marabou Oreo. Jag älskar Oreo-choklad, men jag har börjat tröttna lite på Oreo. Jag kanske ska byta. Jag åt någon som heter Crisp förut. Och den var faktiskt väldigt god. Det var väl snarare för att Hanna tryckte i mig för jag hade lågt blodsocker. Men den var väldigt god. Jag heter Jens, jag är nyfiken och älskar din kanal så att mycket också. Jag undrar om du har någon sån här tvångstankar typ. Så som jag har det. Och det är såhär, typ såhär 18-18 så måste jag säga. Gud vad kul! Vad coolt! Dejs, nu kommer en liten konstig en till fråga. Men jag undrar om du heter Kattis liksom på riktigt eller om det bara är ditt smeknamn. Det är en väldigt, okej, okay, två frågor. Ifall jag har något tvångstankar. Jag tänker, alltså jag vet, tvångstankar, det låter väldigt läskigt. Men någonting jag alltid gör, som jag tänkt på, det är att varje gång jag tänker på citron. Alltså det är så här, jag kan tänka, det, jag gör någonting med min tunga. Varje gång jag tänker på citron, då är det så här. Då slickar jag mig på min framtand så här. Varje gång jag hör citron, jag bara, är det en tvångstanke? I don't know. Men det är någonting jag gör. Och sen, vad var sista frågan? Det kommer jag inte ens ihåg. Just det här med mitt namn. Alltså, jag har tänkt att prata om det i en annan video. Så jag tycker att vi kör en liten hold på den. För det är jättemånga som har frågat mig om mitt namn och så vidare. Och det ska vi diskutera. Så vi tar det lite lugnt på den fronten. Gud, vilken fin fjäril hon hade i sin video. Linköping, man såg att hon hade varit i Linköping. Eller hon är i Linköping. Jag har passerat Linköping. Jag har aldrig varit där, tror jag. Jag kanske har stannat på någon mack eller någonting sånt. Men jag har aldrig varit i Linköping och typ hälsat på någon. Eller varit på någonting sånt. Men det skulle jag vilja göra, jag skulle vilja åka runt i Sverige lite. Jag funderar på att göra det någon gång. Så ifall ni har en säng att erbjuda så kan jag komma dit, tågluffa runt i Uppsala. Nej, runt i Sverige, det skulle vara jättekul. Vi ska se ifall vi har någon skriven fråga här nu då. Hur gammal är du? Alltså den här frågan får jag så otroligt många gånger. Men jag är 18 år. Jättemånga tror att jag är typ 14, 15, 16. De tror. Alltså folk blir chockade när jag säger hej, jag är 18. Folk bara, va? Men jag är faktiskt det och jag blir väldigt glad när folk säger att jag är yngre än vad jag är. För att jag tycker om att vara liten. Här då, det du önskar mest hos en kille. Jag tänker antagligen partnertankar där. Det jag önskar mest hos en kille, det är väl att han är ambitiös, heter det så. Alltså att man har ett mål i livet. Det är inte direkt att man bara, nej men
livet tar en dit man vill. Eller alltså typ att det är så här, man lever varje dag. Eller alltså jag vet inte, men alltså att man vill någonstans. Man vill inte liksom bara, jag skiter i det. Eller alltså liksom man vill någonstans. För att jag är ganska sånt. Alltså då, har jag sagt att jag vill göra någonting så gör jag det. Och är jag med folk som är liksom typ så här, nej men jag bryr mig inte, jag skiter i det. Alltså då blir man väldigt nedstämd. Så man ska ju omge sig utav människor som man typ funkar på samma sätt som en själv. Så, ja men det är väl typ det. Den ska vara glad, jag gillar att vara glad. Positiv. Den måste, det låter så hemskt att säga så, men lite spontan tycker jag är kul, spontanitet. Ja, nästa fråga. Kan du filma din student? Åh, vad kul! Jag har ju funderat på det, och det kommer ju förekomma en del alkohol då, och jag vet inte ifall det är så många utav er som tycker att det är okej att jag filmar det. Det jag funderar på, det var väl att jag skulle inte ta med de delarna när jag dricker, men jag kommer dricka på min student. För att jag har haft så jobbigt i min skolgång. Och jag, alltså den här dagen kommer jag fira till fullt ut. Alltså fullt ut, heter det så? För att det är liksom, jag har kämpat så mycket för det här. Och jag vill verkligen det här. Så jag funderar på det, jag funderar på att sätta en GoPro på mitt bröst. När jag springer ut så får ni åka flak, ni får springa ut ifrån skolan. Alltså typ det, skulle ni tycka det var kul? Kommentera nedanför, så jag kan veta det. Oj vad mycket jag får nu, här, okej, okay, en video. Så att nu är du med på min live på en musical. Wow! Men vad fick det med att börja med YouTube och... eller så här, vad fick det intresserad? Jag är med på en live, shit vad coolt! Gud vilken häftig dialekt hon hade! Jag tycker det här med dialekter är jätteintressant. Men varför jag börjar med YouTube, det är för... Alltså alla YouTubers säger det här. Men alltså det är sant, jag älskar att redigera. Jag älskar det så otroligt mycket. Plus så startade jag min YouTube-kanal. Den är typ 2 år gammal nu tror jag att vi är uppe i. Och den hade 2 års födelsedag. Nej jag skojar, men jag hade precis blivit dumpad av min första kille. Och jag behövde tänka på något annat. Och i och med att jag gillar redigering och jag går en utbildning, eller gick en utbildning som liksom ska lära en redigera, så tänkte jag att det är bra att lära sig. Så då började jag, alltså jag ville ha någonting att redigera. Och då testade jag att sätta mig framför kameran för att lära mig redigera. Och jag laddade upp på YouTube bara för att typ visa min lärare vad jag hade gjort eller liksom så. Och sen, alltså jag har mina första videos och de är, man gråter. Man vill gråta när man kollar på mina första videos. Next question! Åh, gullig! Hur det går med mitt körkort? Ja, du... Det skulle jag också vilja veta. Alltså, jag har haft så fullt upp i skolan, så jag måste verkligen fokusera på det. Och sen har jag även fokuserat på YouTube. Och uppdatera så ofta jag kan. Och mitt körkort går väl sådär. Jag bokade uppkörning. Men jag bokade den. För att jag... Alltså det har hänt flertal gånger nu. Jag tog en paus i mitt övande för att köra. Och sen så bara, nej, nu ska jag köra. Så då satte jag mig i bilen igen. Och sist jag körde så grät jag. Och då hoppade jag in i bilen igen. Och sen så kom det en stressig situation vid en korsning. Och då man skulle hitta det här dragläget som det heter då. Och det var uppförsbacke. Och det gick inte. Och jag fick motorstopp. Och det stod en bil bakom och tutade på mig. Och jag började gråta. Så just nu går det inte så bra. Skulle man kunna säga. Jag kanske egentligen borde ta för, vad heter det? Automat, inte manuell. För då slipper man det här med växelspaken och hålla på och koppla och grejer. För jag kunde, men jag har tappat mina kunskaper inom att köra. För att kör man inte så glömmer man liksom bort hur det går till. Så next question. Om du inte hade hetat Kattis, vad hade du hetat? Och vad hade du själv hetat? Alltså okej, okay, om jag inte hette Kattis, ni hörde säkert frågan. Jag fick upp i huvudet Jasmin. Skulle jag passa att heta Jasmin, tycker ni det? Gud vad mitt hår inte gillar mig idag. Men Jasmin tror jag faktiskt. Jasmin är väldigt fint. Eller typ, nej inte Tyra, vad var det jag tänkte på? Nej det kanske var Tyra. Jag vet inte. Men Tyra eller typ Jasmin. I don't know. Kommentera namn ni tycker att jag skulle kunna heta. För jag funderar nästan på ifall jag ska byta namn här på kanalen. Men alltså det är inte en plan. Jag har inte bestämt att jag ska göra den. Men kanske. Det kanske blir bra. Okej. Okay. Jag fangirlar sönder nu. Jag fangirlar sönder nu. Vilken dialekt jag undrar. Alltså jag älskar det här. Jag fangirlar. Ja, det var ju hon som jag öppnade tidigare ju. Som jag var med på den här liven. Shit, alltså hennes dialekt. Kan inte någon lära mig olika dialekter? Jag undrar om du någon gång har haft ett långt bråk med någon av dina kompisar. Långt bråk. Okej, okay, om vi ska diskutera långa bråk. Jag har varit i en konflikt med en människa. Eller flera människor som har varit över flera år. Sen jag hade en bästa kompis som jag lärde känna i årskurs 7. Och vi var liksom bästa kompisar. Sen hade vi en paus på 6 månader. Eller paus, vi bråkade, sen löste vi det. Och nu igen så bråkade vi i... Vad var det?
februari tror jag att vi bråkade. Sen var det mars, april. Så det var typ 2 månader vi bråkade. Fast vi pratade inte med varandra, vi bara hatade på varandra jättemycket. Så ja, jag har haft långa bråk med kompisar. Och det är inte kul, alltså lös det på en gång. För det tar jättemycket energi. Okej, här var faktiskt en liten rolig fråga, en skriven fråga. Skulle du kunna tänka dig skriva en bok? Det är jättemånga nu som skriver böcker. Alltså typ gamla youtubers. Men youtubers, kändisar, bloggare, you name it. Och alltså, jag skulle vilja skriva en bok, ja. Men jag är sämst på att skriva. Så alltså, jag kanske skulle kunna skriva det ihop med författare, tänkte jag. Men det skulle, jag skulle kunna skriva en bok, faktiskt, tror jag. Jag har ganska mycket jag skulle kunna berätta. en till fråga. Har du någon gång känt dig utanför eller mobbad i skolan? Och vad är din favoritmat? Jag har känt mig utanför flera gånger i skolan. Under årskurs 2 i gymnasiet, alltså förra året, så var jag väldigt utanför. Jag hade inte många jag kunde prata med. Jag hade i princip den personen jag var tillsammans med och jag hade min familj. Sen var det enstaka människor jag kunde vara med. Och samma sak när jag gick i årskurs typ 3-5. Då var jag också väldigt utanför, för i och med att jag har dyslexi så fick jag sitta i ett annat rum. Och det gjorde ju till att jag blev ensam. Jag var inte en i klassen liksom. Så ja, det har jag känt mig. Nu går det folk utanför mitt hus och jag har ingen aning om vilka det där var. Next question. Vad är din favoritsmak på chips? Oh, det här, alltså när jag var sjuk nu, när jag var jättesjuk för någon vecka sedan, så åt jag jättemycket dillchips. Jag älskar dillchips och det är just man känner mycket smak när man var sjuk. Men alltså jag har fått något hat för dillchips just nu, så jag vet inte. Jag skulle väl säga typ sour cream eller någonting sånt, sour cream and onion. Men dill brukar ju vara det, men jag tror att jag kommer få kvällningar för att jag äter dill just nu. Hej Kattis, har du någonsin kunnat på prov? Och i så fall vilket prov? Gud vad söt, gud vad fina ögonfransar hon hade. Ifall jag kuggat på ett prov. Jag undrar hur många prov jag har kuggat på. Men jag har kuggat på ett religionsprov. Det är det senaste jag kuggade på. Sen nu väntar jag fortfarande på resultat. För jag gjorde en skrivning, en tenta hade jag för några veckor sedan. Så vi får väl se ifall jag kuggar på det också. Men alltså jag har kuggat på många prov. Och jag säger till er som börjar gymnasiet eller går i skolan, så plugga inför era prov. Alltså det är inte kul att kugga, för då får ni rester och det är inte kul. Alltså gör inte det, seriöst. Den här frågan var faktiskt lite rolig. Skulle du kunna dejta ett fan? Alltså så här. Jag tror att ett fan, det är väl typ så här att man kommer i kontakt med mig eller på något sätt, och jag kanske bara ja, men då kör vi ses eller jag vet inte. Det har inte hänt. Men då blir det inte riktigt ett fan. Då blir det mer än någon som man träffar. Och är det så att den vet allting om mig, då skulle jag väl bli lite rädd. Men det skulle väl gå beroende från person till person det är. Och jag har fått jättemycket frågor på Instagram direkt ifall man kan gå på dejt med mig och grejer. Och alltså, hörni, allt handlar inte om dejtande. Allt handlar inte om partnerskap. Utan lev livet och var glad. Så får man se vad som händer. Men alltså, någon kanske, I don't know. Någon kanske man kan gå på dejt med. Alltså det låter så vuxet att säga att man ska gå på dejt. Vad gör man egentligen på en dejt? Hur lång är du? Det här, alltså den här frågan har jag faktiskt inte fått. Men jag vet att det är många som undrar det. Och reagerat på att jag är längre än vad man tror. Alltså jag är 1,70. Och det var någon som jag mötte på stan som bara, shit vad lång du är. Och jag bara, yeah I know. Och det är ju så att det är lite pinsamt nästan. För att jag är så lång. Så när jag klackar på mig, alltså jag blir ju... Alltså jag blir så lång. Den här, hör ni den här? Det här får ta och bli sista frågan. Jag känner att den här videon blir otroligt lång. Men, är du lesbisk? Eller är du bi? Det är en väldigt rolig fråga. Alltså det är så här, jag blir kär i personen. Skulle jag vilja. Alltså kär och kär. Jag tycker jag har väldigt svårt att få känslor för någon. För att jag har lite svårt att lita på folk. Men alltså... Till exempel, jag har en tjejkompis, eller det är en tjejkompis, men jag skulle lätt kunna tänka mig vara tillsammans med henne för att hon är en sån underbar person. Men, I don't know really. Lite svår fråga faktiskt. Men i alla fall, jag hoppas att ni tycker om den här videon. I så fall får ni tumma upp den ifall ni vill ha flera Q&As. Jag kanske ska lägga ut en bild på Instagram där jag svarar på lite mer frågor. Eller köra en till Snapchat Q&A. Men i alla fall, hoppas att ni gillar den här videon. Är ni nya här på kanalen, glöm inte att prenumerera så är ni direkt med i glädjesfulla familjen. Och glöm inte, var dig själv, älska dig själv. Så ses vi snart igen. Puss, love you, bye.